Jocke Bornold, Stockholmsbörsen här. Avsnitt 2 av världens bästa talkshow. Eller ja, Stockholmsbörsens bästa talkshow i alla fall. Idag ska jag åka och träffa Peter Rothschild. Han är vd på BioGaia. Peter var med och startade företaget i början på 90-talet. Och sedan dess så har det vuxit till ett bolag med global försäljning och över 4 miljarder i börsvärde. De heter ju BioGaia. Vad betyder det? Vad står det för? De sysslar med probiotika tror jag. Undrar hur det är att vara ett listat bolag. Och hur funkar det att vara börs-vd? Allt det här kommer Peter säkert kunna svara på. Det här kommer bli riktigt bra. Nu kör vi! Hej och välkomna till Peter Jockes talkshow. Idag så sitter jag här med Peter Rothschild och du är vd för BioGaia. Vad betyder BioGaia? Ja, BioGaia, ordet BioGaia, bio står ju för liv och Gaia är den grekiska gudinnan för moder jord. Hur började hela den här historien, BioGaia? Hur gick ni från shipping till bioteknik? Ja, det var lite tillfälligheter som vanligt. Vi höll på då och transporterade frukt och grönsaker och vi tyckte att det var lite svårt. Vi var inne just på ekologiska frukt och grönsaker. Jag tyckte det var lite svårt att få bra hållbarhet på dem. Och därför så började vi titta efter, fanns det några metoder att förlänga hållbarheten på de här? Och då var det någon som föreslog att ni borde titta på lactobaciller. Det är någonting som borde kunna göra det här på ett naturligt sätt. Men då hittade vi någonting annat, nämligen att man kunde kanske ersätta antibiotika i djurfoder med en lactobacill. Och det var där vi började, där vi tände helt enkelt på idén. Därför vi såg det här med antibiotikaanvändning som en stor risk. Att det skapar ju resistens och det kunde inte fortsätta på det sättet det har gjort. Kärnprodukten, jag ska läsa här för jag har svårt att komma ihåg det här. Men den heter Lactobacillus reuteri. Ja, kanske? Ja, vi säger ju Reuteri. Reuteri, det uttalas på hur många sätt som helst. Det finns... Vad är det för någonting? Det är alltså en mjölksyrabakterie. Och det är ju mest välkänt från yoghurt. Men vad vi gör är att vi väljer, som vi kallar de rätta bakterierna för ett specifikt ändamål. Jag känner ju till, vi har några produkter där. Jag är småbarnspappa så jag känner till magtabletterna där bland annat. Ja. De har vi hemma. De här är ju, det här är Semper som är vår distributör här i Sverige. Ja. Och de fick faktiskt privilegiet, nu står det BioGaia där men de fick privilegiet att använda sin eget varumärke här i Sverige. Annars så säljer vi mest under vårt eget varumärke BioGaia. Och de här produkterna finns här och sen finns det också i Sverige så finns också de här tabletterna då för vuxna. Och där är vi på väg ut kan man säga att vi är lite dåligt representerade i apotek och i hälsokosthandeln men vi håller på med en större ansträngning här för att komma ut lite bredare. Men den största produkten i Sverige det är det som kallas då magdroppar och Sempers magdroppar. Den är den största probiotiska produkten i Sverige. Hur ser verksamheten ut idag? Jag förstår att ni finns betydligt fler ställen i Stockholm. Det var ju i början där när vi noterade så var vi inte ute på speciellt många marknader och då var det mest mejerier vi arbetade med också. Okay. Och nu har det vuxit allt eftersom men nu finns vi då i ett 60-tal länder med våra egna produkter. Sen samarbetar vi även med Nestlé och där finns vi i ytterligare ett 20-tal länder. Okay. Och det har blivit också väldigt stort. Så att, jag tänkte gå in lite grann på ett annat område och det är ju, ni jobbar ju med probiotika. Ja. Och något som har pratats mycket om sista tiden är ju antibiotika och antibiotikaresistens. Jag tror många räds det och känner en viss oro kring det. Jag vet att du har varit väldigt engagerad i den frågan. Ja, vi jobbar med till exempel den här produkten då. Den kan användas tillsammans med antibiotika. När man tar en antibiotikakur, det gör att man slipper mycket av biverkningarna. Och det gör att man avslutar sin antibiotikakur. Och det är de icke avslutade kurerna som ofta orsakar resistens hos bakterierna. Ja. Så genom att ta vår produkt så kan vi då så få människor att fullfölja sina kurer. Och det minskar då antibiotikaresistensen. Och det andra sättet där vi kanske inte ännu är idag, men att man jobbar förebyggande.
med hälsa. Och där håller vi på att försöka visa då att man kan även förebygga problem genom att ta vår typ av produkter eller andra produkter också. Men det finns många produkter på. Så det kan vara en väg framåt? Absolut. Det är liksom kanske slutmålet någonstans. Idag är det väldigt mycket behandling av problem som uppstår. Just det. Men som kolik eller akut diarré eller vad det nu kan vara för något. Vi får se. Det är spännande. Ja, det är Ni är ju noterade nu hos oss på Stockholmsbörsen. Hur är det att vara ett noterat bolag? Jag måste säga att jag tycker jag upplevt det som väldigt positivt. Det är klart att det är en hel del jobb. Det är kvartalsrapporter och det är årsredovisningar och allt vad det är för något. Och det är en hel del. Men egentligen tycker jag att det har varit positivt utåt i omvärlden, internationellt. Det är en kvalitetsstämpel. Naturligtvis i början så var det fantastiskt att vi kunde få in det kapital vi behövde på ett sätt och ett bra långsiktigt kapital, därför att de som inte vill vara med längre kan ju sälja och då säljer de sina aktier, då behöver det inte hända någonting med bolaget. Så jag ser många fördelar med det, och klart det är mycket jobb och man måste ta hänsyn. Ibland informationsgivningen måste man vara på tårna och inte säga för mycket och inte för lite. Och sen kan det vara ett problem ibland med konkurrens. Alltså, man vill inte ge för mycket information till konkurrenter, men samtidigt vill man informera aktieägarna. Så det är avvägningar hela tiden som kan vara besvärliga. Men i stort sett är jag väldigt positiv till att vi har varit listade och är listade faktiskt. Hur ser framtiden ut för BioGaia? Vad kommer vi se nästa 10 år? Ja, alltså vi är ju visserligen då 24 år gammal, men jag känner som att vi bara är början. Vi början på många olika sätt. Det är ju många marknader, stora marknader som vi inte har varit på. Vi har just kommit in i Kina, vi har just kommit in i Brasilien, vi har just börjat med nya partners i USA. Det är ett antal marknader där vi inte har funnits. England finns vi fortfarande inte i. Väldigt lite, men växande förhoppningsvis. Så att jag känner att det är väldigt mycket i början. Och det andra biten som jag redan nämnde är det här med förebyggande. Att vi kommer att jobba mycket mer med det, tror jag, inom de närmaste åren. Och vi har ju nya idéer om nya produkter. Nya så kallade bakteriestammar då, som är bra på olika saker. Vi har ju börjat titta på det här med, vi har en del studier nu på den här bakterien som orsakar magsår också, som Helicobacter pylori. Där vi har en produkt som underlättar och förbättrar, kan man säga, den nuvarande behandlingen. Och den börjar vi nu marknadsföra i Kina och i Sydkorea. Så att där är ytterligare ett område som vi tror mycket på. Det lider lite mot sitt slut här, den här pratstunden. Det är jättetrevligt att träffas. Men har du någon nyhet eller någonting som du kan berätta för oss? Faktiskt just idag så har vi releasat en nyhet. Och det är en stor ny studie på små barn. Jag tror det var över 450 små barn. Där vi testade de här oljedropparna, de här magdropparna då, i preventivt syfte. För att se om de fick kolik eller uppstötningar eller förstoppning. Och det visade sig att den gruppen, man har ju alltid 2 grupper och placebogrupp. Och den som fick vår produkt, där minskade alla de här åkommorna. Så att man kan alltså förebygga alla de här kolik och förstoppning. Så det finns anledning faktiskt att ge de här dropparna till alla barn, vilket ju utökar vår marknad. Så jag tycker det är väldigt kul. Och den har blivit stort uppslagen internationellt, den här artikeln, och den finns i JAMA Pediatrics, vilket är en mycket högklassad tidning. Ja. Så det är kul. Vad kul, man får gratulera. Ja, tack jag får tacka så mycket. Mycket trevlig pratstund. Tack så mycket. Tack för att du kom. Ja, men det där var ju inte så farligt. Vad trevlig han var, Peter. Och driven. Det måste man säkert vara om man ska få ett bolag att gå så långt som BioGaia har hunnit göra. Nästa avsnitt, då ska vi träffa ett bolag som är i början på sin resa. Då ska vi åka upp till Gävle och träffa Mackmyra. Något så ovanligt som en svensk whiskytillverkare.